Då så, välkommen till detta webbinar som kommer att handla om coronavirusets påverkan på produktion och ekonomi. Vi kommer att hålla på ungefär 20 minuter, kanske lite drygt 20 minuter. Det vi ska prata om här, det är coronavirusepidemin, så att säga, dess påverkan på produktion och ekonomi i både Asien och Europa. Och vi ska vara noga med att komma ihåg att det vi vet idag, det är att vi har indikationer eller indikatorer på olika utvecklingslinjer eller riktningar som vi rimligen bör ta hänsyn till i vår egen planering, oavsett vad man har för ansvarsområde. Och det vi gör för att ta reda på det, det är att vi följer omvärldsutvecklingen i framförallt när det gäller Kina, men också tittar på de industrier och branscher som berörs av de, ska vi säga, sekundära effekter som uppstår på grund av coronaviruset. Och det, grunden för det här webbinariet är att det här utgör ett hot mot de globala försörjningskedjorna, och det har visat sig redan nu på ett antal olika sätt. Det ska vi strax komma in på. Vi som presenterar det här idag är Military Work och Logsec. Military Work, och det är där vi är och sänder här nu, är ett tjänsteföretag som verkar för ett starkare samhälle. Det går jättebra att gå in på Military Work och deras hemsida och olika sociala medier och läsa mer om det. Styrelsen leds av Carl Haglund, som var försvarsminister i Finland tidigare. Och där finns också Ove Wagemark, som har förflutet på Saab, Gripen bland annat. Och Daniel Pilotti, som är serieentreprenör och investerare, med flera. Verksamheten bedrivs i flera länder, Finland, Danmark, och har 700 medarbetare där samtliga har en bakgrund i försvarsmakt, antingen då i Sverige eller Danmark eller Finland, eller den amerikanska försvarsmakten. Logsec är då ett samarbete som Military Work har med ett antal konsulter. Det är ett konsortium bestående av experter inom supply chain risk management. Det är, man kan ha bakgrund inom säkerhet eller inköp, logistik, kontinuitetsplanering, krishantering, försvarslogistik och affärs- och verksamhetsutveckling. Först och främst så ska vi säga att det här webbinariet handlar alltså inte om viruset som sådant, sjukdomstillstånd eller virus spridning och olika försiktighets- och säkerhetsåtgärder som man behöver vidta för att minska spridning och så vidare. Jag vill också säga det att vi är naturligtvis medvetna om vidden och omfattningen av den här mänskliga tragedin. Det är i dagsläget då mer än 2000 människor som har avlidit till följd av virusepidemin, och det är mer än 76 000 som är smittade, och naturligtvis den absoluta merparten i Kina. Men det är ungefär där vi stannar när det gäller, så att säga, den medicinska och den etiska aspekten av det här. Jag kan passa på att säga att vi kommer att lägga ut på den här Facebook-sidan efter webbinariet en länk till Johns Hopkins lägesbild, som är, vad jag kan se i alla fall, den bästa och mest oftast uppdaterade lägesbilden över hur spridningen, hur viruset sprids över världen. Det vi ska titta på nu är då snarare, hur påverkar virusepidemin ekonomin, till att börja med i Kina. Och för att förstå det så måste man förstå var någonstans det här virusepidemin har slagit hårdast. Och som jag tror nästan alla har hört eller följt på nyheterna, så är det en stad som heter Wuhan som ligger i Hubei-provinsen. Det syns på kartan här var någonstans i Kina det är. Det som är speciellt med den här staden är att den har en hög intensitet av teknik och forskning. Det finns då tre stora utvecklingszoner med olika science parks. Det finns 350 forskningsinstitut, över 1600 high-tech-företag. Och exponeringen mot den globala ekonomin är påtaglig, för att inte säga väldigt stark. Ett exempel är att 230 av Fortune 500-företagen har investeringar där. BNP-mässigt så bidrar alltså Wuhan ensamt till nästan en femtedel av Kinas BNP. Och
Till det kommer att i Wuhan ligger Kinas största inrikeshamn som idag enligt uppgift har mycket låg aktivitet. Det här innebär inte att resten av Kina är mindre drabbat, utan vad det handlar om här framförallt är att det är karantänbesluten som påverkar i vårt perspektiv här nu produktionsnivåerna. Så att även Henan, Hunan, Guangdong och Zhejiang har, i, om man tittar på lägesbilden, inte kanske mer än ett antal 100-300-400 smittade, men det räcker gott och väl för att ta beslut om karantän. Och då blir det, som det ser ut på bilden här, ganska tomt på gatorna. Guangdong förtjänar att nämnas, det är det område som ligger allra närmast Hongkong. Och Zhejiang, det är det område som ligger strax söder om Shanghai. Så att det här påverkar i allra högsta grad, ska vi säga, ekonomiska centra i Kina. Och egentligen kan man då, om man tittar på lägesbilden, så ser man att alla provinser av betydelse för Kinas ekonomi är påverkade. Det är egentligen bara längst upp i norr eller nordväst som det inte är några smittade, men i övrigt så har alla smittade. Så det här gör att 700 miljoner idag, uppskattningsvis, det är väldigt svårt att få fram någon siffra på det, men det är flera bedömare, bland annat SEB-banken, som bedömer att någonstans 650-700 miljoner. Det innebär att var tionde människa på jorden, så att säga, inte är i arbete som skulle ha varit det, om man nu räknar så. Det innebär att produktionen är minst 30% lägre än normalt. Det är förmodligen ännu lägre, men minst 30% lägre än normalt. Det här gör att man behöver ta ett steg tillbaks och beakta betydelsen av det här med samhällsskydd och beredskap. För de här två sakerna hänger mycket nära samman. Och det tror jag man har glömt bort lite här och var. För att de här individerna som ska jobba, de här 700 miljonerna ska ta sig tillbaka till jobbet, så måste då kommunal trafik och allmänna transporter måste fungera. Skolor måste vara öppna så att barn inte behöver passa sig, att barnomsorg motsvarande. Det måste finnas ansiktsmasker tillgängliga. Man måste kunna köpa mat eller köpa andra livsnödvändigheter, mediciner etc. Man måste också ha tillgång till korrekt information, och det där är ju ett särskilt område av stort intresse där man får se upp lite grann, därför att det finns flera skäl för olika aktörer att antingen försköna bilden av vad som sker eller passa på att sprida desinformation och subversion. Kina har ju två tydliga antagonister i sitt närområde, det ena är Taiwan, det andra är Hongkong, så att säga, och där förekommer idag tydlig, ska jag säga, desinformation eller subversiv desinformation riktad mot Kina kopplat till coronaviruset. Men så att när man väl så småningom har samhällsfunktionaliteten igång, så ska man också komma ihåg att det inte bara startar upp produktionen, därför att idag är det en tight produktionslina som är beroende av att samtliga inte samtliga, men åtminstone bortan 80-90% av dem som ska finnas i produktion måste vara på plats i fabriken för att produktionen ska kunna starta igång. Med det sagt då, så kan man då skönja ett mönster och en utveckling. Det vi vet redan nu är att det är vissa branscher som är hårdare drabbade än andra redan idag. Det är framförallt fordonsindustrin. Jag kommer återkomma till lite mer siffror här i Europa och Sverige när det gäller bilindustrin. Eller fordonsindustrin, men jag kan säga att det är både amerikanska, europeiska och asiatiska biltillverkare som påverkas. Exempelvis Hyundais fabrik i Sydkorea har stängt på grund av uteblivna leveranser. Elektronik är också en sån bransch som är hårt drabbad. Foxconn till exempel, som är en av världens största underleverantörer av elektronik. De har 1 miljon anställda som inte är på jobbet. De har lite fler än 1 miljon anställda totalt, men det är 1 miljon som inte är på jobbet enligt de senaste uppgifterna. Det här drabbar då till exempel Huawei naturligtvis, som har smartphone-tillverkning hos Foxconn. Det drabbar också Apple, och Apple har haft uppe det här i sin senaste rapport och pekar på konsekvenser med leveranser av iPhones. Det är redan nu så att säga ett problem. Turismen kanske man inte tänker på i första hand, men Kina är världens största utlandsturistnation. Och de spenderar 300 miljarder US-dollar per år på utlandsresor. Och läkemedelsindustrin, sjukvårdsenheter, jag kommer komma tillbaka till varför det är särskilt intressant strax. De tre största e-handelsföretagen i världen är Amazon, Alibaba och JD.com. Alla de har redan nu problem
och deras koncernchef gick ut i veckan här och pratade om konsekvenser av det här. Man försöker spela ner lite grann betydelsen av det, men det säger sig självt att eftersom alla transporter utgår ifrån de områden där det är karantänbeslut, så står de transporterna och kommer ingen vart. Så det här kommer att påverka, det har redan påverkat Alibabas resultat. Och tittar vi på JD så är det så att de i och för sig är mer en inrikesspelare i Kina, men på väg ut i världen också. Men det som är intressant med dem är att Walmart har en stor ägarandel i JD, så att här kommer så småningom naturligtvis analytiker att upptäcka kopplingen när det gäller Walmart och deras ekonomi och så småningom aktiekurs. Jag skulle vilja peka på kartan också där en gång extra, därför att det här är då den transportinfrastruktur som Kina har byggt upp de senaste 10, 15, 20 åren, som man brukar kalla för Belt and Road Initiative. Och där finns det idag, det har funnits en stark entusiasm kring det projektet. Men idag kan man väl konstatera att oavsett egentligen om det är en global fartygsflotta med alla möjliga typer av nationaliteter som fraktar på haven utifrån som det har sett ut och egentligen under 90-talet och början på 2000-talet fram tills nu, eller om det är kinesiska järnvägar, så är det aldrig gynnsamt, eller det är alltid riskfyllt att förlita sig till en lösning, så att säga. Så att det här, det skulle kunna vara så att det här är en redundans, finns en redundansfunktionalitet i det här, men idag har man då förlitat sig mycket på den här lösningen, den är lite billigare och man har salufört den också som lite mer miljövänlig eftersom den är i delar tågbaserad. Men där bör man fundera lite grann på hur man riskexponerar sig. Jag tänkte också då nämna några siffror, men när jag gör det så pratar jag i första hand om sammanlänkade risker, och det här är någonting som de största försäkringsbolagen i världen pratar mycket om nu. Hur hänger olika risker samman? Och det här framgår väldigt tydligt av World Economic Forums, den här Global Risk Report som kom nu tidigare i januari. Just vikten av att titta på hur olika risker hänger samman. Börjar vi med oljan då, så finns det flera bedömare som säger att oljepriset är på väg att sjunka. Idag när jag tittar på morgonen så låg det kvar någonstans 57-58, men det sägs att det skulle kunna falla ner mot 30 dollar fatet. Det innebär ju i sin tur att Saudiarabien och Ryssland, som är stora exportörer av olja till Kina, drabbas av det här rent ekonomiskt. USA går ju mer och mer mot en självförsörjningssituation där de klarar sig själva med sin egen olja som man antingen tar upp i USA eller med hjälp av Kanada och Mexiko. Så här, det här har ju en direkt koppling till, ska vi säga, rysk och Mellanöstern, eller den ryska säkerhetspolitiken och geopolitiska spänningar, och även så att säga kopplat till Mellanöstern med allt vad det innebär. Mellanöstern är redan en säkerhetspolitisk krutdurk, så att säga. HSBC, en stor bank med kontor i Hongkong, säger upp 35 000 medarbetare, och det beror inte bara på coronaviruset utan det har att göra med att det under lång tid har varit demonstrationer i Hongkong, vilket ingen har missat, och det i sin tur har påverkat deras ekonomi och deras lönsamhet, och nu när coronaviruset kommer så att säga ovanpå det, så blir det ytterligare en påfrestning, och det är också ett bra exempel på sammanlänkade risker. Sjukvårdsförnödenheter. Kina är en mycket stor leverantör av sjukvårdsförnödenheter. Ansiktsmasker är ju naturligtvis självklart då just nu en enorm bristvara, och det handlas nästan på någon slags spotmarknad idag. Det finns ett fåtal leverantörer. Men det är samma sak med engångsartiklar. En lång rad olika engångsartiklar som används i vården produceras i USA och Kina. Och kopplar man det då, bristen när de så småningom nu inte kommer enligt plan och försörjning och leveranskedjor, när friktioner uppstår där, kopplar då det till de upphandlingsproblem vi har haft i Sverige, där vi har handlat upp på ett sätt som inte har fungerat, då har vi ett bra exempel där på sammanlänkade risker. Ytterligare exempel, 80% av USAs konsumtion av antibiotika produceras i Kina. Handelskrig i Kina och USA, hur hänger det här samman? En mycket pikant sak här är att när det gäller mjältbrand, så finns den enda tillverkaren av den aktiva
aktiva ingrediensen i motmedlet mot mjältan finns i Kina. Så då kan man fundera lite på vad det innebär. Det här är alltså exempel på hur det kan få andra konsekvenser än rent försörjningsmässiga. Exempelvis säkerhetspolitiska konsekvenser. Jag var inne på turismen förut, men hela flygindustrin påverkas starkt. Cathay Pacific som under februari och mars nu kommer ställa in 40% av avgångarna. IATA kom en prognos igår där man istället för en ökning på 4,8% går mot 8,2% minskning, alltså ett fall på nästan på över 12-13%. En annan intressant sak det är att Eurostox 50, alltså det aktieindexet, de största aktier, de största bolagen så att säga, på europeiska börser, är nästan dubbelt så exponerade mot Kina som Standard & Poor 500, alltså det amerikanska börsindexet. Det här är ju någonting som innebär att Europa, som redan nu då har ett antal olika riskexponeringar. Vi pratade nyss om Belt and Road Initiative. Vi har kinesiska företag som har köpt majoriteten i Piraeus hamn till exempel. Vi har delar av logistikflödet går via Italien. Vi har omlastningsplatser i Polen. Mycket av det här har ju inträffat och uppstått nu egentligen de senaste två, tre åren. Men det här är ju intressant att titta på vad tror ni egentligen att företagsledare i Europa kommer att säga till politikerna i Bryssel givet det här med tanke på exponeringen. Så att här handlar det om intressen och ska vi säga, maktstrukturer kopplat som får sekundära effekter. Morgan Stanley skrev för någon vecka sedan redan ner prognosen för globalt BNP under Q1 med 0,8% och Q2 0,5%. Det där är nog ganska måttligt tilltaget, det är jag rädd för. Goldman Sachs var lite tuffare och säger att vinsterna i bolagen kommer att gå ner med ungefär 10%, och där har vi igen då nästa, ska vi säga, sekundära effekt eller dominoeffekterna när aktiekurserna sjunker, tillgångspriserna sjunker, säkerheterna blir mindre värda och så vidare, och då har vi en tråkig finansiell nedåtgående spiral där. Scott Minard är en sån här domedagsanalytiker på Guggenheim & Partners. Han satt i CNBC häromdagen och sa att Kinas ekonomi kan krympa så mycket som är 6%, vilket är otroligt mycket. Däremellan spänner så att säga ytterskotten då. Då går vi till Europa, och där finns det en utmärkt undersökning från ett tyskt konsultföretag som heter Klöpfel, som har intervjuat 243 inköpschefer i Europa, och 81% av dem tillfrågade är beroende av kinesiska underleverantörer. Men viktigt här också att var tredje företag har stora kinesiska kunder också. Alltså även kunder, inte bara leverantörer. Så det är en stark exponering lite grann parallellt eller analogt med det som sades om börsindexen. Sen är det ungefär drygt 40% av de som har tillfrågats, de har redan förseningar i projekt och förutspår och ökade kostnader. Det här ska man komma ihåg, den här undersökningen gjordes för 10 dagar sedan ungefär, nästan 2 veckor sedan. Så de här siffrorna har förmodligen gått upp. Och sen får man svårare och svårare att möta efterfrågan, uppfylla avtal, och det finns de som befarar att det kommer gå i konkurs. Och det finns ett antal som meddelar också att man står stilla, och där hamnar då diskussionen i det här, hur ska man kompensera kunder? Vad står det i avtalen? Vad blir det för biverkningar när man sätter igång och omfördelar resurser för att klara det här? Man köper saker så att säga mycket dyrare då än vad man skulle ha gjort egentligen, eller vad som var planerat. Och det får ju sen i sin tur konsekvenser på sista raden. I Skandinavien så har fordonskomponentgruppen gjort en undersökning. Den är också nu vid det här laget nästan 2 veckor gammal. Men där är närmare hälften av de tillfrågade tror att de kommer behöva varsla personal på grund av coronaviruset. Och mer än hälften av dem överväger att flytta produktionen temporärt eller helt från Kina. Det kan man naturligtvis överväga, men det är ju en väldig kostnad kopplat till det. Och ett ganska omfattande arbete dessutom. Så man ser produktionsstörningar både bland leverantörer och fordonstillverkare. Ska ju veta det också att det inte bara fabriker och tillverkning av fordon som då direkt ägs av
europeiska, asiatiska, amerikanska vinterverk, utan det är också en rad underleverantörer till den framförallt europeiska fordonsindustrin som har egen tillverkning i Kina. De står också stilla, så att säga. Redan nu så pekar man på coronaviruseffekter, så att säga, när man i det här fallet är ett företag i Trollhättan som har begärt rekonstruktion. Nu ska man veta det, att det företaget hade lite andra bekymmer också, men det stärker ju bara det som jag nämnde nyss, att de här sammanlänkade riskerna, det här är liksom droppen som får bägaren att rinna över. Vad bör man då göra som företag? Ja, man behöver se över sin riskhantering och sin kontinuitetsplanering. Det är naturligtvis det man behöver fokusera på. Men kanske också krishantering, säkerhet och skydd. Det här kan ju innebära att man har egen personal eller ett visst ansvar för underleverantörer eller konsulter man anlitat som finns i Kina eller som har varit i Kina. Så det finns ju en sån aspekt på det också. När man sen gör det, så måste man involvera inköp och logistik, men också avtal och juridik, för att få en helhetsbild. Och det kan vi notera att inte alla företag tänker i de termerna. Och det gäller kanske framförallt stora företag där man tenderar att få lite stuprörsorganisation, så att man kanske inte riktigt pratar med varandra tvärs över de organisationsenhetsgränserna. Och det där är väldigt viktigt att man då bryter det och sätter samman någon form av taskforce eller en samarbetsgrupp som kan arbeta tvärs över de här olika disciplinerna. Och sen behöver man naturligtvis hela tiden koka ner det här till sista raden. Vad får det för påverkan på kostnader och intäkter? Och här är det väl ganska uppenbart att det blir ökade kostnader, men hur kan man hålla dem inom en rimlig, på en rimlig nivå? Det man behöver ägna sig åt sen rent praktiskt, och som vi gärna hjälper till med, det är någon form av omfallsplanering och redundansetablering. Alltså omfallsplanering, det går inte som vi har tänkt, och det kan man kanske redan nu konstatera. Det har inte gått som vi har tänkt. Det händer saker som är utanför vår kontroll. Hur gör vi då istället? Och där ska man alltid, så att säga, ha med sig ett flertal olika omfall. Så man aldrig fastnar i ett omfall och sen så bestämmer man sig för att det är antingen så att säga, det man från början hade tänkt sig eller det här omfallet. Man har ett flertal olika scenarier, och det kan man behöva hjälp med att bygga 2, 3, 4 olika scenarier som man kan då jämföra med varandra. Det är väldigt berikande och det sparar mycket tid och har en hög effekt. Redundansetablering, ja, det är ju någonting som, det är väl lite som att svära i kyrkan när vi pratar inköp och logistik, därför att det har ju fram tills nu bara handlat om att kapa kostnader och ledtider. Att bygga redundans är traditionellt väldigt dyrt. Det kan vara dyrt, det beror på lite hur man gör det. Men här har vi ett antal tankar och idéer om hur man skulle kunna närma sig den frågan. Och det här finns det kopplingar och likheter, så att säga, med försvarslogistik, där man inte kan, så att säga, lägga alla ägg i en korg på det sättet. Man behöver ha säkerhetsnivåer och vara säker på att om en kanal kapas eller försvinner, så att säga, en försörjningskanal slutar att fungera, så har man ett antal andra som fungerar. Men det är ett mindset i första hand, och sen handlar det om att man gör detta då i, ska vi säga, samklang med alla andra delar av företaget. Det får inte bli en egen sidoverksamhet. Så det var det jag tänkte säga. Det är bara att scrolla sig neråt då på Facebook-sidan. Där finns det länkar, där finns kontaktuppgifter och lite annat som kan vara av nytta. Det här kommer sen, hela den här webbinariet kommer att läggas ut och finnas tillgängligt för den som vill titta i efterhand. Det var vad jag tänkte säga. Finns det några spontana frågor härifrån rummet? Nej, inte just nu. Det går jättebra att skriva frågor antingen på mejl eller i kommentarsfältet under på Facebook-sidan. Tack så mycket!